Att trafikproblemen var akuta redan 1936, ja, det visar Gunnar Skoglund i den här filmen om Stockholmstrafiken. Här förevisas också faran i att låna ut sin nya bil till sin nya fru som har nytt körkort. Allt går nog inte som det ska. Du kan väl följa med? Nej, absolut inte. Har du tagit körkort så ska du också lära dig lita på dig själv. Ja, men snälla, du första gången på egen hand i trafikvimlet måste det kännas kusligt för vem som helst. Ja, det är klart, men det är kusligheten som ska övervinnas. Sätt igång nu bara. Ja, snälla rara. Bara 5 minuter. Nej, har jag sagt. Men de sista 5 sekunderna ska försöka vara hos dig om det händer något. Fick sjutton vad du är dum. Inget resonemang nu, in med ettan. Ja, bilen är din så vi tar en kladda så gärna för mig. Bilen är helt försäkrad så oroa inte för den du. Ta ut försäkring på skilsmässa också för säkerhets skull. Handbromsen! Vad är det? Lossa på handbromsen så kanske du får flyttande fart. Såg ni? Hon klarade sig ju riktigt bra. Men jag satt faktiskt med hjärtat ända upp i hårfästet. För det är inte så lätt för en nybörjare, ska ni tro. Det är inte bara det att gatorna är väldigt trånga, utan också... Det ginge väl an om det inte ginge så fort med allting i trafiken. Eller om det åtminstone finge gå lika fort hela tiden. Men titt och tätt dyker upp det ena hindret efter det andra. Många är vägarna, men alla har det en eller annan överraskning att bjuda på. Och alla kastar fram massor av ting att sluta stängskärm och kofångare mot. Vart jag än vrider ratten får jag anledning till broms och växling. En ständig omväxling är min flicka pinad av. Men jag ser att hon klarar sig bra. Sådär, ja. Nu ska ni få se att man får frun belagd med en liten näpen lösensumma. Här är ett vittne, konstapel. Jag såg precis som måste åt dem. Jag försäkrar konstapeln att det inte var mitt fel. Det var det skarpaste vals jag har hört på länge. För det första hade jag företrädesrätt och för det andra blev jag påkörd inom det för fotgängare avsedda gula linjen. Konstapel, jag körde i en fil som gick på grönt ljus. Det var gult ljus. Och grönt, ja. Ja, ni som kör bil borde verkligen veta bättre. Det var gult ljus, alltså hade jag som fotgängare företräde. Jag försöker inte snacka bort det. Det är löjligt. Om herrarna lugnar sig ett tag, då kan jag tala om att damen här har rätt i alla stycken. Och herrarna har sorgligt orätt. Aj, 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 tjena. Åh, nej, hörru du, stanna du ett tag du. Du var så styr i korken nu.
Nej, det var inte krymikostoppen. Jag står helt och hållet utanför det hela, vet jag. Utanför? Jag tog ju inte bara på din egen kärra utan också på stängskärmen här ett helt långt stycke. Nej, konstapeln förstår väl att en annan har väl inte råd pröjt sina dagsböter det. Och jag är ju inte alls frågan om det, än så länge. Jag vill bara att vi ska tala lite förstånd med varandra. Aj. Jag ska bara i förbigående be att få påpeka för konstapeln ifall det kan intressera på något sätt att jag är en oförvitlig medborgare som betalt min skatt och alltså har lika rätt i gatorna som herrar och damer i bil. Vi har alla rätt i gatorna, till och med skattesmorkare. Men vi är också skyldiga att respektera andras rätt. Och den här gången är det min herre som har fel, trots den betalda skatten. Jag gick mellan de gula linjerna och på gult ljus. De gula linjerna och det gula ljuset har för det första inte alls med varandra att göra. Det var en högst märklig upplysning. Den är inte alls så förfärligt märklig, bara man kan trafikkungörelsen. Den säger så här. Gult sken som endast visas samtidigt med rött eller grönt ljus innebär att skifta signalsken är omedelbart förestående och har icke någon självständig betydelse beträffande rätten att framföra fordon. Ja, så men vad ska de där gula blinkarna tjäna till då? Det är en slags varningssignal, så att säga. Tillsammans med rött betyder det gula skenet att jag ska göra mig klar för start så jag kan sätta igång omedelbart när det blir grönt. Tillsammans med grönt betyder gult sken omvänt att jag ska vara klar att stanna när det blir rött. Men så länge grönt ljus visas betyder det kör, oavsett det gula skenet. Det var alltså bara trafikantens enkla skyldighet damen här uppfyllde när de fortsatte på gröngult samtidigt som min herre visade prov på mycket dålig trafikkultur. Jaha. Ja, när bilisterna fått verka så länge under polismaktens beskydd att de hunnit göra alla fotgängare till änglar, ja jag menar i himlen, då först blir det väl nöjaktig trafikkultur i den här staden. Det är tydligen en riktig hedersman där som gör allt för att ta min stackars flicka i försvar. Bilisterna behöver visst inte ingripa för att göra fotgängarna till några änglar. Det är de nämligen redan, i egna ögon. Men för oss som är satt att vaka över trafiksäkerheten ställer de ofta nog till ett litet helsike, med förlov sagt. Titta på damerna där till exempel. Ja, se tanter se. De ska ta med fasen inte få gå på gatan annat än före klockan 9 på morgonen och efter 7 på kvällen. Ja, så du säger det du? Ja, det får väl han konstapeln på en ursäkt när man så gammal erfaren trafikant säger. Erfaren? Ja, nog är ni cykelgrävare erfarna trafikanter alltid. Det där gossarnas rörlighet längs en stående körfil är bland det värsta oarter vi har att bekämpa i trafiken. Det är cyklistens skyldighet att i stoppad körfil stanna på sin plats i filen. Och inte att ställa till trassel och olyckstillbud på det där sättet. Det är obestridligt att det är fotgängarna och cyklisterna som mest försyndar sig mot trafikreglerna. Ja men vad kan då fotgängarna göra som är så rysligt då? Titta bara i varje gatukors med ljussignaler. Överallt ska man finna fotgängare som totalt nonchalerar signalerna. Se på den där till exempel, som går obekymrat mot rött ljus och hindrar en hel körfil. Det är samma sak. Och se på den då. Ja, men säg konstapeln, när en bilist gör något fel så blir det genast uppskrivning och böter. Varför får du aldrig fotgängarna böta för sina fel? Det får de göra Berlin och Wien. Ja, för all del, konstapeln generar inte. Om damen nödvändigt vill ha mig i bötfält så ska ni för all del inte neka henne det. Tack, jag avstår. Jag kan nämligen inte göra det så prompt och billigt som mina kollegor i Berlin och Wien. De har nämligen möjlighet att på stället kvittera en fotgängares förseelse med ett bötesbelopp på ungefär en krona. Men våra svenska myndigheter vill ju det längsta hoppas på fotgängarens snara förbättring, även utan en sådan lindrig bestraffning. Men varför kan du inte ha samma förtroende för bilisterna som vi redan är tillräckligt förbättrade? Nej, det tror jag väl inte man kan säga ändå. Varsågod, där är genast ett vanligt exempel på bilistens oförbättrighet. Han som far fram med glömd körriktningsvisare. Ett minst lika riskabelt fel som att glömma att fälla upp visar en ändrad körriktning. Och se där. Där är ett typiskt bilistsjälvsvåld. Bilisten bryter fotgängarfilen som nu har företräde. Och vid obevakade övergångar för gående är det mycket vanligt att bilisten sätter sig över fotgängarens självklara rätt. För en fotgängare inom de gula linjerna ska den övriga trafiken lämna företräde. Ja, där säger konstapeln det själv nu. Alltså hade jag företräde och alltså hade jag rätten på min sida då damen här överföll mig med sitt bensinbid under. Visst inte. Mitt exempel gällde obevakade övergångar. Men den här är bevakad och just av ljussignalerna. Och i ert fall hade ni, det är tydligen nödvändigt att påpeka det en gång till, att ta hänsyn till ljussignalerna lika väl som varje annan trafikant. Fotgängarna ska respektera ljussignalerna på samma sätt som de måste respektera den trafikdirigerande polismannen vid andra bevakade övergångar. Ja, har man inte bil så är det tydligen bäst att man håller sig inomhus. Sablar, du tappar tydligen hennes riddare sugen. Slaget är förlorat
Åh, vad det hugger över plånboksfickan. Nu ska inte fotgängarna vara tjurig. Min mening är inte alls att framställa er som någon slags trafikbo. Utan jag vill bara påpeka att ni har fel och framförallt skyldigheter. Lika väl som de så kallade bildrullarna. Som ju också har sina stora fel. Bilisten slösar till exempel upprörande med gatutrymmet. Titta här hur ensidigt och trafikuppstoppande det går till framför stoppgränserna. Och till och med där det finns skyltar som uttryckligt anger att trafiken har att dela upp sig på flera parallella körfiler, radar trafikanterna med förkärlek upp sig i en av dem. Med resultat att det blir alldeles onödiga stoppningar istället för att det ska kunna se så här prydligt ut. Här är å andra sidan ett exempel på en bilist som handlar för raskt. Hans parkering sker med en absolut hänsynslöshet. Hade han givit sig tid till lite omsorgsfullhet hade åtminstone en bil till fått plats på det utrymme han nu blockerar. Parkeringssynden är tyvärr en mycket vanlig synd. Och det värsta är att i många fall andra än syndaren får lida för den. Överhuvudtaget skulle ett mindre trumpet sett trafikanterna emellan inte skada. Lite förståelse, lite tillmötesgående, lite överseende. Och det hela skulle gå betydligt smidigare. Och det var egentligen bara det jag ville säga med den här långa utläggningen. Så nu får jag tacka så hjärtligt för ordet. Ja, men inte vill vi onda på varann, inte? Nej, då inte jag åtminstone inte. Jag hyser stor och tacksam sympati för fröken därför att ni inte körde över mig riktigt. För det var jag ju faktiskt värd, va? Var ska ni? Jag ska på Torsgatan. Ja, men då kanske jag kan få bjuda på skjuts. Jag är nämligen också på väg söderut. Ja, men tusen tack, det var alldeles för vänligt. Varsågod. Va? Vad tusan nu? Tänk om det blir nare där då? Hon var ju gift, såg du inte det på ringarna? Gift, ja. Man kan väl råka upp en trafikolycka för det. Ja, men här är så bråttom så ni måste köra igenom rött ljus. Nej, men gult ljus var redan påslaget, konstapel. Men sen då? Man kör inte förrän det blir grönt och man kan trafikstadgarna. Får jag be om körkortet? Varsågod. Tack. Blir det dyrt det här? Ja, det beror på hur skattsedeln är. Det är här. Ja. Bäst att gifta sig rikt innan han ger sig ut i trafik. Vi blir nästa gång. Tjena. Riktigt bra det här. Alla fotgängarna klarar sig. Ja då, allesammans. Utom jag.